Public service-mediernas rapportering om kriget mellan Hamas och Israel har kritiserats av många och Granskningsnämnden har fått in över 100 anmälningar gällande public service-bolagens rapportering. Nu sitter jag här med Lena Malmberg, demokratipolitisk talesperson för Medborgerlig Samling. Välkommen till Riks! Tack så mycket! Du lyfter ofta public service, enligt dig problematiska sätt att rapportera och du har även gjort det när det kommer till den här konflikten. Vad, vad är det som du ser är problematiskt med medias eh, rapportering? Det finns flera saker som är problematiska och jag har ju lyft det tidigare att eh, det har varit dåligt med rapportering från eh, demonstrationer mot Israel och antisemitiska demonstrationer i Stockholm där public service, menar jag, har brustit i sitt uppdrag. Eh, så det finns mycket att slå ner på och det är ju intressant att du säger det här med Granskningsnämnden, att de har fått in många anmälningar. Det jag senast reagerade på, det var ju att eh, Sveriges Television hade använt sig av klipp som man hade fått in från Reuters. Och de här klippen eh, visade sig sedan vara förfalskade. Det var alltså ren propagandaproduktion från Gaza. Och Problemet då är ju att public service, för det är egentligen ganska enkelt om vi ska gå tillbaka och se på det här med krigssituationer. Det var ju redan de gamla grekerna som menade, eller var upphov till det bevingade talesättet att ett krigs första offer är sanningen. Och i och med att sanningen är offer i kriget så måste man vara extra vaksam i vad det är man rapporterar och hur man rapporterar. Och Då menar jag att här har public service brustit. De skyller i och för sig från sig från på den internationella nyhetsbyrån Reuters. Men jag menar att i sådana här krigssituationer så borde Sveriges Television och public service vara ännu mer uppmärksamma än vad de är. Eftersom det första offret är sanningen. Mm. Vi kommer komma tillbaka till det klippet sen. Okay. Men jag tänkte också på, public service, har de haft svårighet att rapportera andra konflikter, skulle du säga? Eller är det, just... det, det är möjligt att de har. Jag kan ju nämna en sak som du inledde med här också. att i andra konflikter som till exempel kriget mellan Ryssland och Ukraina eftersom det här med hur man presenterar saker är väldigt viktigt och att ord har stor betydelse så talar man om Rysslands krig mot Ukraina. Men när det gäller den här konflikten så är det inte bara public service utan gammelmedier i gemen som gärna kallar det för att det är Israel mot Hamas. Men Kutymen är ju att man anger aggressorn först, i det här fallet Hamas. Så det är Hamas krig mot Israel kan man säga. Och Sen eh, har det suttit väldigt långt inne hos public service att kalla Hamas för vad de är. De är en terrororganisation. Men ofta hör man public service säga att Hamas är terrorstämplade, ungefär som att de inte är terrorister. Och Det här är också eh, viktigt att man använder ord på rätt sätt för i och med att man säger att de är stämplade som terrorister så är det som att public service inte riktigt tycker att de är det. Mm. Eh, men det är de ju. Ja. Men vad tror du det är som har gjort att det skiljer sig från till exempel då Ryssland mot Ukraina? just i det här fallet, att man inte är tydlig där? Ja, det kan ju vara många orsaker men det kan ju bero på att eh, det finns många och tydliga intressen inom gammelmedierna som... Det är ju väldigt populärt idag att eh, skapa offergrupper och då kanske det ligger nära till hands att ett gammelmedier med, gammel generellt och public service även så tycker att det är bekvämare att sätta Israel som aggressorn hellre än Hamas. Men vi har ett, ett klipp att kolla på från SVT, okay. Rapport. Det är inte det som du nämnde, det kommer sen. Aha. Men jag tänker att vi kollar på det klippet. Nu ikväll kommer också beskedet att 100 svenskar kommer att kunna lämna Gaza imorgon. Och en av dem som står på morgondagens lista är 78-åriga Josef Lubad. Vi har pratat med hans dotter Nasma som hade hoppats att han skulle kunna få komma ut idag. Jag tror att han har tappat hopp. Han eh, har man åkt fyra gånger och kommit hem eh, tillbaka. Eh, för han sa vi får se. Ja, Det här klippet har du kritiserat. Vad är det du menar att SVT gör som är problematiskt i den här rapporteringen? Det de gör som är problematiskt, det är att de inte problematiserar. Det är väldigt enkelt för vem som helst ur allmänheten som ser den här intervjun att vara lite förundrad över hur kommer det sig att det finns svenskar mer i Gaza? Gör man en enkel sökning på Utrikesdepartementet så ser man att det har varit avrådan från att resa till Gaza i tio år. Det här är alltså ingen naturkatastrof som har skett, typ tsunamin där folk har blivit fast, utan det är folk som medvetet har inte lyssnat till reseavrådan utan beger sig dit och i det här fallet upprepade gånger. Och då ser vi när man söker på nyheter, vi som inte helt litar på public service, att mer än 500 svenskar befinner sig i Gaza. Och Då menar jag att det räcker inte med att man har en sån här vinklad intervju. och Som har en slags offermentalitet, att svenskarna är fast där utan egen försyllan, Men det är ju de själva som har rest dit i trots mot resavråden. Och Jag menar att här borde public service ha ställt de här frågorna och problematiserat kring det här. Tror du att allmänhetens uppfattning skulle påverkas om de gjorde det, om de problematiserade det? Det skulle den absolut göra och det är ju det här som är så problematiskt med public service. Det finns någonting som heter lying by omission. Alltså att man ljuger genom att inte ta upp saker. Man ljuger och förvrider verkligheten genom att inte ställa frågor. Och Då blir det en eh, vinklad bild som kommer fram som om att de här 500 människorna faktiskt är offer för omständigheter som de inte själva råder över. Och Det menar jag är inkorrekt. Mm. Ja, Vi har även ett klipp som du nämnde tidigare där det var en händelse som SVT rapporterade om som visade sig vara fejkad med fejkblod och skådespelare. Så jag tänker att vi kollar på det. USAs utrikesminister Antony Blinken säger idag att alltför många palestinier har dött och att mer måste göras för att skydda de civila i Gaza. Al-Shifa-sjukhuset i Gaza City idag på morgonen under natten och morgonen har området utanför träffats av flera exploderande projektiler. Kritiken mot Israels krigföring växer nu över hela världen. Ja, detta klippet delade du på X och du frågade SVT hur de ska krångla sig ur detta. Varför tror du att SVT rapporterade om något som visade sig vara fikat? Hur lyckades de göra det? Jag återgår till det jag inledde med att redan de gamla grekerna hade koll på att det första offret i ett krig är sanningen. Det finns alla möjligheter att bedriva propagandakrig i den här situationen. Och som vi hörde här i inslaget så pratar man också om proportionalitet, alltså att det får inte dö fler palestinier i Gaza än det har dött israeler, vilket ju är ett väldigt märkligt sätt att se på saken. Men det är väldigt allvarligt då i en krigssituation att public service, även om de tar det här från Reuters i god tro och alla kan vi ju göra fel ibland. Problemet är ju att när man dagen därpå dementerar och säger vi beklagar, det här var ett felaktigt klipp. Då är skadan redan gjord. Då har hundratusentals människor sett det här klippet och tagit det till sig utan att veta om att det var propaganda. Och det är väldigt allvarligt. Och Då menar jag att public service borde vara mer vaksamma eftersom det är en krigssituation. Mm. Det, det har, finns även kritik över att medierna inte belyser handlingar från Hamas, såsom att uh, använda civila som sköldar. Ja. Mm. Hur viktigt tror du det är att medierna tar upp dessa aspekterna? Det är självklart jätteviktigt. Återigen, mm. public services uppdrag det är väldigt enkelt. De ska vara sakliga, de ska vara opartiska och då ska de också spegla en mångfald i det de rapporterar. Och det ska ju gälla åsiktsmångfald och man ska se saker från olika sidor. Men vi ser en tydlig fäbless bland gammelmedierna att gärna trilla in i den här gamla stilen att rapportera att det är, vissa offer är det mer synd om än andra. Och Det har ju sin botten i den här intersektionaliteten som, som är så poppis idag. Men självklart är det viktigt. Jag tycker också faktiskt att det vore på sin plats att public service börjar gräva i vilka Hamas är. Vilka är dess ledare? Och för den som inte enbart förlitar sig på public service idag utan vi som går utanför. Vi kan ju lätt få reda på att Jaha, Hamas ledare, de lever i, i, i välstånd i Doha, i Qatar och är goda för flera miljarder dollar. Och jag skulle välkomna att public service även började lyfta på de stenarna och började granska det här så att vi får den här mångfalden vad gäller infallsvinklar. Annars blir det så väldigt stereotypt och förutsägbart. Och det gör ju också att de underminerar sitt eget, alltså allmänhetens förtroende för public service. För varje dag som går så månar jag om att söka information på andra ställen än hos public service. Mm. Jag inledde ju med att berätta om de här över hundra anmälningarna till granskningsnämnden ja, mm. och det finns ju från båda perspektiven det finns ju kritik då mot medierna från andra sidan som menar att medierna mörkar olika bombningar mot civila i Gaza och istället rapporterar om flyktingläger där palestinska barn leker och skrattar. Vad är din syn på det här? Jag tycker i och för sig att det är bra eftersom det, att det visar en mångfald, att det inte alltid är elände utan att det finns också positiva saker att rapportera. Jag förstår att det inte är lätt att ha balans och sans i en krigssituation. Jag förstår att det är lätt att trilla i fällan att rapportera sånt som är ren propaganda. Men min uppmaning till alla som tittar på public service är därför att lita inte enbart på public service utan sök information på andra ställen. Och Det är ju det som är så fantastiskt bra att vi kan göra det idag. Det betyder inte att all information, annan information där ute är korrekt, för det finns ju även propaganda där också. Men på något sätt så kanske man får ett bättre medelvärde om man tar lite olika källor och blandar och ger lite grann. Mm. Och jag vet, BBC har ju tidigare framstått som en fyrbåk i medievärlden eftersom de har haft väldigt höga krav på sig själva i sin rapportering. Men det händer ju att de trillar i, i diket också ibland. Mm. Ja, men jag tänkte avsluta med att fråga där vad du... Eh, dina tips och uppmaningar till allmänheten, men du sa det väldigt bra där att ja. man ska vara källkritisk helt enkelt. Ja, det ska man och tack vare att vi har internet idag så eh, blir det ju väldigt enkelt faktiskt att söka sig till andra källor. Jag vill framför allt rekommendera andra nyheter. för Många länder har nyheter på engelska idag, både från Tyskland, från Frankrike, naturligtvis Storbritannien och USA. Men att man har anpassat sig till den nya värld vi lever i. Och det gör ju att det kan bli ett bra komplement till public service. Problemet är ju att så många fortfarande enbart hämtar sin information från TV-huset och Radiohuset på Gärdet. Och det är problematiskt. Tack så mycket Lena Malmberg. Tack för att jag fick komma hit. Och tack till er som kollar på Riks.